Sådär, då ska vi titta på arean för den här rektangeln. Arean ska vara större än 18 kvadratcentimeter. Och den här rektangels area bestäms ju av längden multiplicerat med bredden. Så här får jag då längden a minus 4 multiplicerat med då a plus 4 och det här ska vara större än 18. Så jag får här då Första, det här är konjugatregeln. Så första termen i kvadrat, a i kvadrat, minus andra termen i kvadrat, det är 16. ska vara större än 18. Och så sen så adderar jag 16 på båda sidor. Så får jag a i kvadrat, ska vara större än 34. Tar roten ur, så får jag att a är större än roten ur 34. Så om aren ska vara större än 18 kvadratcentimeter då måste A vara större än roten ur 34. Så här ska det stå A är större än roten ur 34.